Hej, jag heter Anders och jag är lärare på Moderskeppet. Hur får man en textur att hamna i rätt perspektiv på exempelvis ett klot? Det är en vanlig fråga jag får. Alltså, hur går jag från en tvådimensionell bild till en sån här planet, eller till de här drakeggen eller vad det kan vara? Jo, jag ska visa dig hur du får det här riktigt bra. Det finns alla möjliga verktyg i Photoshop som drar i perspektivet och puttar runt pixlar och sådär. Men om du verkligen vill att perspektivet ska bli riktigt bra, då behöver du jobba tredimensionellt. Och jag ska bara visa exakt det du behöver för att lösa den här specifika uppgiften. Ja, Det finns en liten förutsättning för att det här ska fungera smärtfritt. och Då måste jag hoppa in i Photoshops programinställningar. Och snabbvägen dit det är Ctrl-K på Windows, eller command k om du är på Mac. Och här under rubriken Prestanda så dubbelkollar jag att mitt Photoshop har hittat min dators grafikprocessor. Det ska alltså stå någonting här och den här ska också vara ibockad. Sen klickar jag också på Avancerade inställningar och kontrollerar att Använd OpenCL är ikryssad. Skulle du inte kunna uppfylla det här, exempelvis att Photoshop inte hittar din grafikprocessor eller det här med OpenCL är otillgängligt eller något annat strul så beror det ofta på ditt grafikkort. Och då kan du försöka hänga på ändå med det jag visar, men du kommer inte kunna göra riktigt allt. Okay. Här har jag då en textur som jag har laddat ner ifrån Mordskeppets stora medlemsarkiv. Och jag ska gå direkt upp till 3D-menyn. Här väljer jag då det lite kryptiska, Nytt, Nät från lager och sen Förinställning av nät. Och I den här listan så ser du massa fördefinierade geometriska former som jag kan välja på. Och Här tänkte jag ta en enkel sfär. Och så får jag frågan här då om jag vill växla till arbetsytan för 3D. Och Det är en rätt bra idé eftersom den här 3D-världen har många specifika verktyg. och sånt. Så jag klickar Ja. Och Vips så ser du att jag direkt får en sfär med min textur på. Och Jag kan ju faktiskt vara klar direkt här om jag vill. Och Smidigaste vägen tillbaka så att säga är att bara högerklicka på lagret och sedan välja Rastrera 3D. Då får jag ett helt vanligt lager så att säga med min sfär på. Men när jag ändå är här inne så vill jag visa dig ett par små saker. Och Det mesta jag vill visa dig det finns i den här 3D-panelen som dök upp nu när jag växlade till den här arbetsytan. Och jag kan om jag vill se till att aktuell vy är markerad här, bara som en säkerhetsåtgärd. Men framförallt så ska jag kolla att jag har det här verktyget valt här uppe. Det som heter Rotera 3D-kameran. För Då kan jag gå ut och bara klickdra i bilden för att ändra själva kamerans position, då, den tänkta kameran. Så att jag kan betrakta mitt klot ur olika vinklar. Och Om jag klickar på själva ägget med det här verktyget så får jag de här färgglada axlarna som du ser. och Med dem kan jag påverka mitt objekt. Du ser att jag får gula markeringar när jag svävar över de här olika delarna som finns på varje axel. Så med pilen längst ut så kan jag flytta mitt klot längs den aktuella axeln. Men med nästa kontroll så kan jag rotera objektet istället, då, kring en axel. Och slutligen, här nere, så kan jag skala i just den här enskilda ledden. Så då kan jag till exempel då få till en mer ägglik form här om jag vill, på ett väldigt enkelt sätt. Och de andra två axlarna funkar ju likadant här förstås. Och Här är det sånt här fall. Då. Har du inte lyckats kryssa i den här OpenCL- i dina programinställningar så finns det risk att det här inte funkar alls. Om jag vill ändra skalan kan jag nämna också proportionerligt på hela objektet. Så klickdrar jag bara i den här vita mittkuben istället. Och förresten, en annan bra grej som kan vara skönt att känna till är att de här färgglada axlarna kan vara väldigt små ibland. Om de är det på din skärm så kan du hålla nere Shift och klickdra i den här vita kuben för att ändra storleken på själva axlarna. Ha, I den här 3D-panelen kommer jag också åt en massa andra spännande saker. Jag kan exempelvis klicka på själva sfärrubriken här och bestämma om den ska kasta skuggor på underlaget. I mitt fall så tror jag att jag tar bort den. Och jag kan klicka på materialet och här kan jag ställa in en massa spännande saker, då, exempelvis hur blankt materialet ska vara och sånt. Eller så kan jag gå ner och klicka på ljuskällan och gå in i bilden och ändra positionen för den, om jag vill ha en annan skuggning på mitt ägg. Då. Om jag exempelvis behöver matcha en bakgrund som jag redan har med ett visst ljus, eller vad det nu kan vara. Och när jag är nöjd så hoppar jag som sagt bara över till Lagerpanelen, Högerklicka på lagret och väljer Rastrera 3D. Så, och Du ser att jag ligger kvar i den här arbetsytan då som är skräddarsydd för 3D-arbete. Så om jag vill verkligen ha tillbaka mitt gamla vanliga Photoshop så måste jag byta tillbaka till det jag hade tidigare. Och Det gör jag via den här menyn. Och Jag har en egen inställning här som heter Ljudbås. Ja, det kanske var mycket nytt där, så jag tänkte skapa ett drakägg till här som snabb genomgång. Och Då tar jag då fram en textur till att börja med. Och Så går jag direkt upp till 3D-menyn, väljer vilken form jag vill ha. Så. Och När jag har fått det här så kan jag gå in då och dra lite i skalan för att få en mer ägglik form. som jag gjorde. Och där tycker jag egentligen att jag är klar. Så då går jag till lagerpanelen och så rastrerar jag det här ägget. Så! Så I praktiken tar det alltså bara några sekunder att gå ifrån en tvådimensionell textur då till ett drakegg. Ja, men det önskar jag dig lycka till med dina egna texturprojekt. Hoppas vi hörs igen snart!